Varmt välkomna till Magiska godnattsagor. Idag är det den 9 april och våren är äntligen här. Ja, äntligen har det blivit lite ljusare tider här i Göteborg i alla fall. Perfekt för att utforska magiska och mystiska platser och lyssna på spännande historier. Ja, och dessutom så är det faktiskt min dotter Charlies födelsedag idag. Charlie fyller 6 år, så om du lyssnar nu så önskar vi dig en riktigt härlig födelsedag. Wow, grattis Charlie. 6 år, ja det är stort. Vet du vad Tobbe? Jag tycker att vi alla här i studion ska räkna ner och så sjunger vi för henne. Kanske även lyssnarna vill vara med. Är ni med? Toppen är det, Niklas. Ja, okej okay, allesammans. 3, 2, 1. Ja må hon leva, ja må hon leva, ja må hon leva ut i 100 år. Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva ut i 100 år. Ja, ett fyrfaldigt leve för Charlie som fyller 6 år. Hurra, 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 hurra! Ja, tack så mycket till alla som lyssnade för att ni var med och firade Charlie. Och Charlie, om du lyssnar så hoppas vi att du får en magisk födelsedag fylld med äventyr och glädje. Grattis Charlie! 6 år är en perfekt ålder för att utforska, drömma stort och tro på magi. Ja, nu känner jag mig alldeles upplyft av all födelsedagsglädje som är här i studion. Då passar det faktiskt extra bra att bli uppslukad av kvällens spännande fakta och saga. Jag har hittat ett superspännande tema för kvällens fakta. Är ni redo? I kväll ska vi lära oss om statyer. De finns överallt runt om i världen och har fascinerande historier att berätta. Åh, statyer. Ja, det är ju nästan som frusna ögonblick från svunna tider. Nu blir jag i alla fall nyfiken på att höra mer. Då skriver jag ut faktatexten om statyer till er. Tack kära Aida. Då kommer kvällens fakta om statyer. En staty är en modell av någon eller något. Oftast en person eller ibland ett djur. Det är en form av skulptur. Flera typer av material kan användas för att skapa en staty. Till exempel sten, brons, lera eller trä. Statyer är ofta minst i livsstorlek, men de kan vara mycket större. Särskilt de som står utomhus. Statyer kan stå på gator, i parker, på museer eller till och med i ens trädgård om man har en sån. De kan vara en del av en vacker fontän eller kanske pryda en viktig byggnad. Vissa statyer, de är så gamla och umtåliga att man inte ens får röra på dem. Andra, de kan man klappa eller till och med sitta på eller bredvid. Ofta så finns det någon skrift på statyn som säger vem personen är. Denna skrift kallas för epigraf. Statyn kan stå på en bas som kallas för en plint. En byst är en staty av huvudet, axlarna och överkroppen av en person. Medan en koloss är en enorm staty, en jättestor. En staty av någon som rider på hästryggen kallas oftast för ryttarstaty. Den stora sfinxen i Giza, som är byggd för länge sedan, är den största monolitiska statyn i världen. Den är hela 73,5 meter lång, 6 meter bred och över 20 meter hög. Statyn av Poseidon här i Göteborg skapades av den berömda svenska skulptören Carl Mills och invigs 1931. Och den är faktiskt en av stadens mest kända landmärken. Den står uppe på Götaplatsen vid toppen av huvudgatan Avenyn och är omkring 7 meter hög. Och Poseidon var en viktig figur i grekisk mytologi som gud över havet. Och Poseidon är avbildad med en stor fisk i sin högra hand och en snäcka i den vänstra, som då är symboler för havet och vatten. Wow, tänk att det finns så många olika sorters statyer med unika betydelser och berättelser.
Väldigt, väldigt intressant. Ja, jag kommer nog att se på statyer med nya ögon efter det här. Tack så mycket, Aida. Tack själva. Nu har vi fått ett spännande önskemål från en av våra lyssnare som heter Liv. Liv är 13 år och kommer från Norsjö. Hon skrev att hon har väldigt svårt att komma till ro på kvällarna och att vår podcast hjälper henne att somna. Liv önskar en snäll saga om ett spöke som heter Erik, 5 år, som älskar äventyr. Ja, tack Liv för den här fina önskningen. Vad kul att vi hjälper dig att kunna sova på kvällen. Då ska vi försöka göra vårt bästa för att skapa en lagom läskig och snäll spöksaga till dig. Och förhoppningsvis så får den dig att somna gott efter det också. Jag har fixat en saga som passar Livs önskemål. Den heter Spökpojken. Jag skriver ut den till er nu. Ja, då har vi en alldeles ny och färsk saga här. Då ska vi sätta igång och läsa den. Hoppas att du tycker om den. I en liten by, gömd bakom dimmiga kullar och susande skogar, så bodde ett mycket ovanligt litet spöke som hette Erik. Trots att Erik bara var 5 år gammal så hade han ett stort hjärta som var stort nog att rymma äventyr som var större än själva månen. Med sitt bleka, genomskinliga leende och ögon som glittrade av nyfikenhet så var han byns mest älskvärda mysterium. Eriks mamma, ett vänligt spöke med ett ljust sken omkring sig, hade alltid berättat för Erik om hur viktigt det var att utforska världen med ett öppet hjärta. Så en dimmig morgon, när Erik frågade om han kunde få utforska den gamla ladan vid skogskanten, så nickade hon med ett leende. Men kom ihåg, sa hon, äventyr handlar inte bara om att hitta nya platser, utan också om att hitta nya vänner. Med pirr i magen och en liten ryggsäck fylld med utforskarutrustning, en ficklampa som sken i regnbågens alla färger, en karta tecknad på ett gammalt papper och en liten burk för att samla magiskt damm, så gav sig Erik av. Skogen viskade hemlighetsfullt när han passerade och dimman, den dansade runt hans fötter. När han närmade sig ladan mötte han en hund som såg ut att ha tappat bort sig. Hunden, som hade päls lika mjuk som morgondimman och ögon fyllda av längtan efter en vän, skällde glatt när den såg Erik. Utan att tveka så delade Erik med sig av det ben som han hade i ryggsäcken. Och på nolltid så hade de blivit oskiljaktiga vänner. Tillsammans så gick hunden och spöket in i ladan, där dammet dansade i solstrålarna som trängde sig in genom sprickor i taket. Mitt i ladan, under en gammal knarrande bjälke, så fann de en kista. Med en gemensam kraftansträngning så lyckades de öppna den. Och till deras förvåning så var kistan fylld av leksaker. Det fanns bilar som kunde köra på väggarna, dockor som kunde berätta historier och bollar som aldrig slutade studsa. Erik förstod snabbt att dessa leksaker nog inte var menade för honom. Det var skatter som var menade att dela med andra. Magi som kunde sprida glädje långt bortom ladan. Med ett leende så viskade han till sin nya vän. Låt oss lämna dem här till andra barn så de kan hitta dem. Vårt äventyr, det ligger inte i att behålla, utan det ligger i att ge. Erik och hans fyrbenta vän spenderade resten av dagen med att utforska skogarna och fälten runt ladan. De skrattade och lekte i en värld där tiden tycktes stå still. När solen började dala lågt på himlen och skuggorna blev längre, så visste Erik att det var dags att sväva hemåt igen.
På vägen tillbaka så pratade de om äventyren som låg framför dem. Om alla de platser som de skulle utforska och alla de vänner som de skulle möta. Erik blev alldeles varm inombords vid tanken på allt som väntade. Det var en känsla som var lika magiskt som själva äventyret. När de kom hem så möttes Erik av sin mamma som väntade på honom med öppna armar. Han berättade ivrigt om allt han hade sett och gjort, om leksakskistan och beslutet att lämna dem kvar till andra barn. Hans mamma lyssnade stolt och kramade honom och sa: "Du har lärt dig den viktigaste lektionen av alla, Erik. Att dela med sig, det är den allra största skatten." Den natten, när Erik la sig för att sova, så kände han sig lyckligare än någonsin. Han hade inte bara hittat äventyr och en ny vän, utan också lärt sig värdet av generositet och glädjen i att sprida magi till andra. Och så, under en himmel fylld av stjärnor som blinkade godnatt, så somnade Erik, drömmande som morgondagens äventyr. I den lilla byn, gömd bakom dimmiga kullar och susande skogar, så visste alla att det lilla spöket Erik hade gjort världen lite ljusare bara genom att vara sig själv. Och långt borta, i en gammal lada, så väntade nu en kista full av leksaker, redo att förtrolla nästa barn som vågade drömma om äventyr. Ja, vilken fängslande saga det blev. Lagom mycket mystik och ett fint budskap, tycker jag. Tack för att du önskade sagan, Liv. Ja, jag hoppas sagan gav dig både spänning och ro inför natten, Liv. Och tack till er andra som lyssnat med ikväll. Nu så ska vi säga godnatt för idag. Vi hörs snart igen med nya fakta och fler magiska sagor. Sov så gott alla små och stora där ute. God natt och dröm fina drömmar.